Då var det dags för mig att visa hur min iPad fungerar. Den jag vann i City Networks bloggtävling. Här är då iPaden. Och jag har köpt till det här läderfodralet. För ungefär 100 kronor. Finns på internet. Och det skyddar datorn väldigt bra då. Och det går även att ställa den som en ram. Om jag vill använda den som en digital fotoram. När jag ska starta den så trycker jag då där uppe. Och låser upp genom att röra på skärmen. För er som inte har förstått så är det här alltså som en gigantisk iPhone. Man flyttar och drar och trycker och allt vad man gör. Direkt på skärmen. Så det är som en liten minidator. Och här ser ni hur det ser ut från början. Jag har lagt till lite ikoner själv. Det här är då appar. Där ni ser de här små rutorna. Det var det jag tyckte var jobbigast. Att hitta vilka appar man skulle använda. Och det går att fylla på. Jag vet inte hur många sidor man kan fylla på med, men jag har 3 sidor totalt just nu. Och det går att flytta runt och flytta mellan sidor och sådär. Det står som sagt här vad man ska ha för appar. Jag har några receptappar här. Jag har Aftonbladet. Webb-tv. Spel. Jag gillar med en iPad. Att du kan hålla trycka håll du vill. Så jag gör så här. Så vänder den sig. Så det finns alltså inte 1, 2 eller 3 håll. Utan det finns 4 håll. Så att om du håller den så här och vänder den för att visa den mitt emot. Så vänder den sig åt sitt håll. Som, åt samma håll som den andra personen har då. Så det är ju riktigt smidigt. Då ska vi se. För att komma till fotoramen. Så trycker man då här upp igen på avstängningsknappen för att komma i väntläge. Då har du ikonen där nere. Och då bläddras det alltså mellan de bilderna jag valde att ladda till. Och där var jag. Och ja, lite andra bilder jag har lagt in. Så då kan jag ställa den här upp om jag vill och ställa den i bokhyllan eller vart jag vill. Så har jag den som en digital fotoram. Jättebra tycker jag. Kan man gå tillbaka till min bakgrund. Själva systemet går att koppla ihop med iPod och troligen iPhone också. Här är iPod i alla fall. Det är musikspelaren då om ni vill lyssna på musik i den här. Man laddar upp via iTunes som är Apples system. Och där lägger man, kan man köpa och lägga till musik. Jag hade redan lite på datorn så jag har laddat in där. Det finns radio att välja och liknande också. Så vi får se om det finns någonting bra här. Kanske börjar man slå på ljudet. Så enligt min Malin, det är Avril. Och... jo, men bilder kan vi ta. Det är faktiskt bland det coolaste. Till och med min mamma vill ha den här bara för bilderna. Och det är nämligen så att du kollar runt bland albumen som finns. Och ja, ska hitta någon bra album. Kan vi till exempel ta att jag vill kolla vad som finns ungefär i den här mappen. Ja, ungefär. Ja, men det... Ja, men vi kollar i den här mappen istället. Ja. Då ska vi se... Ja, det är då innan fotograferingen som skedde i Stockholm. Den bilden gabbade upp. Här har vi själva sig gabbe. Så vill jag byta till den till exempel, då trycker jag bara där. Och jag kan ju som sagt dubbeltrycka också. Vill jag ha den större så gör jag bara så. Och visar inte här så gör jag så. Jättesmidigt. Så det är bara fluppa sig runt, dra runt, gå in, kika lite, kika, släppa och allt möjligt. Skitbra tycker jag. Och det är bara att tappa in i datorn så laddar den, uppdaterar den allting. Och sorterar jämfört med vad jag har med datorn. Den här produkten har en USB-sladd. Som går att koppla in i datorn. Men jag kan inte koppla in kameran. För då krävs en adapter. Alltså jag får sätta i en extra grej här. För att kunna koppla till kameran. Som man kan stoppa USB in i den här då. Så på så sätt är det lite tråkigt.
Safari. Internetsystemet. Ja, nu surfar jag på 3 just nu. Här har vi hur det systemet fungerar. Jag är van med alla andra. Så. Jag har valt att lägga till min blogg som en snabbknapp här. Vilket är ganska smart i och med att det är den saken jag använder på den här mycket. Här ser ni de gamla fönstren. Här har flera av oss kan skapa en ny då. Min blogg. Blir inte riktigt som den ska. Tråkigt nog. Men sanningen. Roligt att jag fick den för att blogga med. Men ja. Det är nog inte det som fungerat bäst i alla fall. Problemet med den här är då att jag inte kan redigera texten. Och jag kan inte bifoga bilder. Så jag hoppas att de uppdaterar så att det löser sig. Jag kan även inte byta rad. Vilket känns lite sådär. Det hoppas jag som sagt ska lösa sig. Så att det går att koppla den via nätverket. Fick jag lära mig av Bildaboksredaktionen. De hjälpte mig väldigt mycket i och med att de redan haft en sån här. Och videostream heter det då. Jag kan sitta hemma som mamma 3 mil härifrån. Och slänger jag internet så går det via internet till min dator. Så kan jag kolla på filmerna jag har kopplat. Jättebra. Så har man tråkigt på julafton så är det bara att starta iPaden och kolla på film. Annars kan man ju alltid gå in på SF Bio-appen då. Ni ser att till exempel som ni ser så vissa appar är lite annorlunda. Orsaken till det är för att de är anpassade för iPhone. Då är de små. Men de fungerar lika bra ändå. Det är bara lite mindre variant. Ja, anteckningar. Ja, en anteckning från Elorish. För att jag lät henne låna den när jag var den här. Det känns lite... Det känns riktigt skönt att ha det. Det känns speciellt. Jag har en unik iPad för Elwordish har skrivit den. Det finns ju alltid mer appar. Alltså, problemet är ju bara att komma på vad man vill ha. För att det finns vad som helst, nästan. Det finns recept. Det finns spel. Det finns nyheter. Det finns väder. Det finns vad det finns på tv. Ja, det finns hur mycket som helst. Och det var faktiskt allt jag har att visa från min iPad. Eller det finns ju hur mycket som helst mer. Men det här är vad jag tycker är det roligaste med en iPad. Och jag hoppas som sagt att kunna få använda den till att liveblogga lite mer då. Så att ni får hänga med på vad som egentligen händer. Det var allt från mig. Ha en fortsatt bra kväll. Hej då!